4 times the word faith is. 4 gånger har ordet. Now, if somebody asks you what is faith, Om någon skulle fråga er vad är tro, then what will be your answer? vad skulle du svara? Now, I don't want to answer, but you must answer yourself in your heart and mind. Ni behöver inte säga det högt, men tänk efter inom er. Vad skulle du svara? I would like to help you a little bit. Jag ska försöka hjälpa er på vägen. Hebrews chapter 11, verse 1. Hebreerbrevet, 11 kapitel, vers 1. And here is a brief statement that what is faith. Här är ett kort budskap om vad tro är. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Tron är grunden för det vi hoppas på. Den ger oss visshet om det vi inte kan se. If you would like to know more about faith Om du vill veta mer om tro, and about heroes of faith, om hjältarna, trons hjältar, then it's better to do a little bit homework så är det dags att göra lite hemläxa. and read all chapter 11 of Hebrews. Och hem och läs det kapitlet av Hebreerbrevet. And you will find that what is faith Där ska du finna vad tro är and who are the heroes of faith. och vilka som är trons hjältar. In this chapter 11, I 11 kapitlet you will find that the people of God in Old Testament kommer du finna Guds folk i Gamla testamentet. got a lot of blessings only because of faith. Att de fick en hel... To the Roman church, När Paul skriver brev till församlingen i Rom he was at that time in Corinth. så var han vid den tiden i ett kloster. He was in Corinth. Korint, inte kloster. And when he was in Corinth, När han var i Korint he was planning and having vision to go to Spain. så hade han en vision och planerade att åka till Spanien. And at that time his heart was beating, I wish to meet Roman believers. Men hans hjärta slog, jag vill verkligen möta församlingen i Rom. His heart was beating to see Roman believers. Hans hjärta slog verkligen för att få se dem. And he was planning to meet these Roman believers. Och han planerade att möta församlingen i Rom. Remember, their background was not Jews. Kom ihåg att församlingen i Rom var inte en församling som bestod av Their judar. background was Gentiles. De var hedningar. But he was longing to meet these Roman believers. Men han längtade verkligen efter att möta församlingen. So he writes in first century, Så han åkte under första århundradet. around 60 AD. 68 efter Kristus. 60 AD when he writes this letter to the Roman believers. Samma år som han skrev det här brevet till dem. And he desires that I wish to come and see you. Jag vill verkligen komma och träffa er. And then he goes to this text. Och sen skriver han den här texten. And he says, I am not ashamed from the gospel. Jag skäms inte över evangeliet. I am not ashamed of the gospel. Jag är verkligen inte skäms för det här evangeliet. Now, what is the gospel? Men vad är evangeliet? We need to know what is the gospel. Vi behöver veta vad evangeliet är. I know you know what is. Jag vet att ni vet. But maybe it will be help of someone who do not know. Men ni kanske kan hjälpa någon som inte vet. If somebody asks you that what is the gospel, Om någon frågar er, vad är evangeliet? the word gospel mean good news. Evangeliet betyder goda nyheter. And what is that good news? Vad är det för goda nyheter? Again, I will bring your attention to a text. Jag ska återföra er uppmärksamhet till en text. It is First Corinthians Första Korintierbrevet, chapter 15, 15 kapitlet, verse 3 and 4, vers 3 och 4. where Paulus is writing to the believers of Corinth Där Paulus skriver till församlingen i Korint that Jesus Christ died on the cross att Jesus Kristus stod på korset for our sins för våra synder, according to the scripture. enligt Bibeln. Jesus Christ died on the cross Jesus Kristus stod på korset for our sins för våra synder on the cross på korset, according to the scripture. enligt Bibeln. That time the Bible was not complete
På den tiden fanns ju inte Bibeln som vi That känner. was only Old Testament. Det fanns Gamla testamentet. So whatever happened with Jesus Christ, Så vad än som hände med Jesus Kristus, it happened because it was pre-planned and it was written in Old Testament. så allt det som hände Jesus, det var förutbestämt och beskrivet i Gamla testamentet. When it is written, whatever happened with Jesus Christ, that happened according to the scripture, Så när det står något att det hände med Jesus enligt skriften, så var det Gamla testamentet. it means Old Testament, yes. And then he says, he not only died on the cross, Och sen när han säger att han inte bara dog på korset, he was buried, han var begravd. and after 3 days, På tredje dagen, according to the scripture, enligt he skriften, rose again. så fick han liv igen. And he is still alive. Och han lever fortfarande. That is good news. Det är goda nyheter. That is gospel. Det är evangelium. That somebody who never sinned, För någon som inte har sett. he died for my sins, Han dog för mina synder. for your sins, För dina synder. for sins of the world. För världens synder. And that is God's Son, Och det är Guds son, Jesus Christ, Jesus Kristus, who laid his life on the cross som gav sitt liv på korset. for me and for you. För mig och för dig. That is the gospel. Det är det